Ett. Två. Kör. De är iväg. Två Technogym främst utmanas av tre Viola Viking. Från tillägg har vi med fem Dragon C. Där finns också sex Per Jo. Vi har där invändigt Technogym ut i tredje spår, sex Per Jo. Vi har som femte med sju Mjölner Herakles. Galopp för Viola Viking. Fram där och övertar, det gör nummer sex Per Jo. Technogym följer som andra, Dragon C som tredje. Vi har där Mjölner Herakles. Fram där också med nio Tangen Leo. Skuggas av Briskos Milly. Där finns också på innerspår mitt ner Frigg Tora nummer 10. 500 meter Per Jo öppnar de där på en 30,6. Stod 20 meters tillägg, lite snabbare öppning av Per Jo. Längre ner på innerspår återkommer tre Viola Viking. Vi har där utvändigt också avslutningsvis 11 Trollbacken Stor med Per Jo främst. Vi har nu 1400 meter hem. Galopp återigen Viola Viking mitt ner i kön. Dragon CR på utsidan och rygg på ledaren Technogym. Vi har Tangen Leo, Mjölner Herakles, Briskos Milly. Ut där i andra spår också Frigg Tora avslutar. Det gör Trollbacken Stor, stor lucka till Viola Viking. När Per Jo strax kommer upp till passering 1000 meter har på utsidan Dragon C. Han öppnar varvet där på en 30, hundkant 33. Per Jo främst går ut på slutrundan. Dragon C masserar på utsidan. Vi har i rygg på ledaren Technogym. Utvändigt om Technogym finns Tangen Leo, där har vi Mjölner Herakles, Briskos Milly, Frigg Tora, Trollbacken Stor. Liten lucka till nu återkommande Viola Viking. När vi nu strax ska ut på den sista bortre långsidan. Per Jo, Dragon C, Technogym i rygg på ledaren är i fritt fram. Briskos Milly provar i tredje spår, drar med sig Frigg Tora ut i andra spår. Då Mjölner Herakles och Trollbacken Stor. Viola Viking finns där nu som tredje paret, tredje häst på innerspår. När vi nu har avverkat 1500 meter, då stannar uret på 1.33,4. När vi nu har 600 meter hem, Per Jo leder snabbt fram Briskos Milly. Technogym i rygg på ledaren, Dragon C är där utvändigt. Vi har Frigg Tora som tassar med på lätta fötter som tredje. Trollbackens Tor tuffar på även han i tredje spår. När vi nu har 400 meter kvar, Per Jo, Briskos Milly tassar med där bakom på väldigt lätta fötter, gör Frigg Tora. När vi nu har dem in för upplopp, vi har där invändigt nu med grepp Briskos Milly. Frigg Tora tar upp i jakten, det är bröderna som ger upp om det här. Briskos Milly har skaffat sig många längder ner till Frigg Tora som dock närmar sig något. Men Oskar Kjellinblom med hundringen till mål kan han vika in årorna och glida in mot mål. Vi har segraren klar i det fjärde loppet. Det blir nummer 8, Briskos Milly. Strike 2 för Oskar Kjellinblom. Inne för 10 och 11. Ja, det var väl inga problem det där från sidan sett? Nej, efter tre provstarter så hann jag väl köra till den tillräckligt så att jag kunde köra felfritt i loppet. Och bara man har kommit iväg och gått 500 meter så känns det väl relativt säkert i alla fall. Känns det uppgivet med en sån häst ibland? Ja, mycket. Alltså, och jag förstår inte för hon är så snabb. Jag såg det gick 25-8 sista 500. Och, så jag vet ju att hon är så snabb. Hon har mycket fart i kroppen men man måste ju få dem att trava från start också. Hör du, ja, om hon fortsätter då så finns det väl den farten i att det är intressant att fortsätta? Ja, absolut. Och det, vi hade ändrat lite balansen idag och skott om lite grann och donat på lite. Så att det faller väl ut och hon startar på måndag igen på rummet så får vi väl se om vi kan fortsätta då. Två av två hittills. Sen går vi till sista V86:an på Bergsåker. Fyra Kia Ora. Form? Jag tror att den är klart uppåt nu med ett lopp i kroppen här i Lasse Lindbergs minne. Hon känns väldigt fin hemma så att det är ett tufft lopp men jag tycker hon är bra. Du köper inga nya handskar närmaste tiden framöver nu eller? Nej, nu får de här gå ett tag till. Välkommen åter och grattis. Tack så jättemycket. Och vem är det som är med här? Det är skötare. Det är skötaren. Skötaren kom fram en kortis bara. Har du varit irriterad någon gång? Vad hon håller på att hoppa av sig? Ja, det är ju ganska jobbigt eftersom att man vet att hon kan springa. Ja. Kör du lopp själv eller? Nej, det gör jag inte. Och namnet var? Sara Norrström. Stort grattis. Tack så mycket.